Jag var ute på natten då som vanligt och då kom det en bil och parkerade en bit därifrån. Och sen kom det tre ynglingar med rånarluvor rakt ut mot farmen där. Förra vintern drabbades han av ett sabotage. Det var andra gången som några djurrättsaktivister tog sig in på farmen och släppte ut hans minkar. Det är ju inte de som ska bestämma hur lagarna ska vara, utan det gör vi gemensamt. Man tar sig inte rätt. Det är ju helt klart anarkistiska drag i det här. Hur reagerade du då när det här hände? Ja, det var så väntat. Det var bara frågan när det skulle hända. En av dem som var inblandad i aktionen är veganen Kristoffer Åberg. På en och samma kväll slog han till mot två minkfarmar. Han släppte ut flera tusen minkar. Ja, vissa planeringar måste man göra, som att skaffa bil till exempel, eftersom det går inte att bara cykla ut vart som helst. Så skaffa bil, kartor och de här verktygen som man behöver. Och lyftsup, det viktigaste. Men varför valde ni just de här ställena? Nej, det ena stället var en väldigt stor farm, så då tyckte man att liksom, det var kanske bra att slå till mot den. Han hade en av de största minkfarmen i Sverige, med 70 000 minkar på hela farmen. Och då valde det finns kanske runt 150 farmer, och då får man ju någorlunda välja ut vilken man vill släppa ut djur ifrån. Mm. Men det var ju två? Ja, det var den ena, sen så var den andra, och den låg på nästan på vägen hem från Skara. De har ju tagit åt sig en fråga som de sen tror att det är riktigt. Och där jobbar de för, och sen är det ju skygglappar. Man slår ifrån sig argumenten som kan vara emot. Ja, man tror så blind på det här man håller på med, så att man glömmer bort att det finns andra som har andra intressen. Det blev rättegång i somras och Kristoffer Åberg dömdes till 4 månaders fängelse för aktionen. Nu är han en sorts kändis bland veganerna. Ja, jag ångrar inte vad jag gjort, utan jag tycker att det var rätt. Så. Och sen är det klart att vi hade inte så mål att åka fast heller, utan vi hade velat liksom klara oss. Vi tycker inte att det är fel att släppa ut minkar, vi tycker det är fel att ha en minkfarm. Och då tycker vi liksom att vi ska inte straffas för någonting som är rätt. Så. Men det är ju olagligt. Ja, det är klart att det är olagligt, men ser man tillbaka på lagen liksom förut och sådana som bryter mot lagen, så kan man rättfärdiga bryta mot lagen i vissa sammanhang också. Men många människor tycker att det är rätt att bryta mot lagen när det gäller att rädda liv. Till exempel om det är en flykting som vet ska utvisas till ett land där de kommer torteras och dödas, då är det rätt att gömma undan flyktingen så att den slipper torteras och dö. Och det är sådana som har motarbetat apartheid, slaveri, liksom nazist med olagliga medel. Och de flesta är överens om att det är rätt i någon sammanhang. Sen är det bara att vi utökar våra medkänsla till att gälla även andra djur än människor. Folk identifierar sig inte med politiken. Identitetskartorna håller på att ritas om ganska mycket. Sen mitten av 80-talet har de politiska ungdomsförbunden tappat en stor del av sina medlemmar. Då var det nästan 150 000 ungdomar i Sverige som var aktiva i ungdomsförbunden. Idag är det bara drygt 50 000. Man har alltså tappat 2/3 av medlemmarna. Och samtidigt tycks allt fler engagera sig i rörelser som bara driver enstaka frågor, som till exempel djurrättsaktivism. Problemet är ju när de här enfrågorörelserna ställer sig utanför liksom den parlamentariska demokratin och inte vill arbeta inom demokratins ramar. Va? Det är ju inte någonting som vi kan plocka upp i våran verksamhet. Va? Utan parlamentarisk metod och så. Det är självklart att det är så. Däremot så är det väl ett tecken på att vi inte har lyckats lyfta en del frågor. Att det finns till exempel det här med djuret, så där, att det är en fråga som inte diskuteras på allvar. Det är fruktansvärt svårt att ta itu med de här systemen vi har idag. Då folk verkligen inte känner sig delaktiga, och folk känner sig väldigt alienerade från så att säga partipolitiska kampanjer, från det politiska etablissemanget överhuvudtaget. Och då känner man att som medborgare, enda sättet att agera mot det här, det är att ta itu med det direkt. Men har du jobbat politiskt? Ja, jag jobbar politiskt hela tiden.
Det är som mitt hela engagemang på. Men partipolitiskt? Partipolitiskt, det skulle jag aldrig någonsin tänka mig att göra. För jag anser att det är väldigt undertryckande. Och det är Socialdemokraternas ungdomsförbund som tappat flest medlemmar. Jag tror att vi har ganska förlegade organisationsformer. Att vi har väldigt... en ganska stelbent organisation som ser ut på ett visst sätt och där det ska vara ett visst innehåll och sådär och ganska fyrkantiga. Och där tror jag vi måste göra väldigt mycket för att förändra oss. Sen tror jag att det finns ett problem med demokratin som arbetssätt, att det är långsamt, det är trögt, det ska förankras och det ska skrivas motioner och det ska behandlas och det ska tas upp igen och det ska till nästa instans och så va. Och det är ett sätt att arbeta som är bra på det viset att många blir delaktiga i besluten och man får en förankring och allt det. Och det är bra. Det som är dåligt då, det är att det tar väldigt lång tid. Och om man då vill se omedelbara resultat av sitt engagemang så är ju inte det ett jättelyckat sätt. Men när släpper man ut 600 minkar så syns det i alla fall att man har gjort någonting. Ja, det kanske det inte gör om man skriver en motion till SSU-kongressen. Och hand i hand med den här utvecklingen så har valdeltagandet funkat. I det senaste valet var det extremt lågt. Problemet är just när valdeltagandet sjunker väldigt kraftigt. Då ger det väldigt stora effekter just i gruppen förstagångsväljare. Och just i 98 års val så har ju valdeltagandet rasat rekordstort med över 5 procentenheter. Och det innebär då att valdeltagandet bland de unga sjunker ännu mer. Du kan sjunka upp emot 3 gånger så mycket. Och även om vi inte har några exakta siffror än på de här i gruppen förstagångsväljarna och deras valdeltagande så kan det vara så lågt som 70%, kanske ännu lägre. Det gör ju då att i gruppen förstagångsväljare så kan soffliggarna så att säga vara det största partiet. Varför jobbar du inte politiskt? I princip för att det finns väldigt många som gör det och att man har märkt att det inte funkar i Sverige så... Ja, men har du provat själv så att du vet vad du talar om? Ja, jag har skrivit liksom sen brev till politiker med skriva så här. Jag har inte engagerat mig i ungdomsförbund själv. Jag är mest valt den här djurrättsfrågan. Ja, men jag tror på något sätt att man kan hålla på och släppa ut minkar i ganska många gånger innan man kommer dit man vill. Men hade man gått den långa vägen då liksom utövat påtryckning, skrivit insändare, skrivit motioner, uppvaktat riksdagsledamöter och allt sånt där som man då traditionellt gör, så tror jag att man kanske hade kunnat komma längre ändå den vägen. Så, va? Och dessutom så någonstans så handlar det också om att respektera demokratin så. Att så länge det faktiskt är så att en majoritet tycker att det är okej att äta kött, eller så länge en majoritet tycker det är okej att bära päls eller vill ha ett försvar eller vad det nu är, så är det faktiskt att inte respektera demokratiska beslut när man gör den här typen av aktioner. No, it was just putting few what call it bulbs apart, so we could do exactly the same action as them. I flera dagar diskuterar de hur aktionen ska gå till. Hur långt är de beredda att gå? Vad är de beredda att riskera? Och den oberoende forskaren som håller på att skriva en doktorsavhandling om plogbilsrörelsen är djupt involverad i diskussionen. So like one group could go for deconstruction and one group could go for inspection. So it's like two task group. Aktionsgruppen består av, förutom de tre svenskarna, 3 britter och en amerikanska. Whose car are we going in? The boy you look for would like to be arrested. That's the way I'm putting it. It's not something I sort of dream about, but I don't have a problem with it. Like we are. I don't have a problem with it. Mm-hmm. So we have like 7 people being arrested. 2 of inter groups, 7 people altogether. It's great. De säger att de måste vara överens om allt de gör.
Några i gruppen vill göra ett sabotage. De kallar det för att oskadliggöra massförstörelsevapen. Andra nöjer sig med att, som de säger, göra en medborgare eller vapeninspektion. I praktiken betyder det att de olagligt ska ta sig in på varvet som bygger atomubåtarna och där på plats ta reda på vad ubåtarna och eventuella vapen finns och sedan dela med sig av sina erfarenheter så att en annan aktionsgrupp vid ett senare tillfälle kan genomföra sabotaget. I'd be more than happy to do this citizen's inspection. That'd be great to me, especially if we don't tell them, if we don't tell them we're coming. Because then I think we'd achieve something. Somebody would get in. Well, I'm a bit open for the both of the ideas, but I don't think they go together. I think we should stick to one of them. I'm willing to do something arrestable. At the present time, I'm all for the citizen's inspection. If we don't let them know we're coming. Well, I could do any of the suggested actions. I don't think it would be more heavy to dismantle if you do it with your hands. That would be the light thing. The heavy thing is to go through the gate. The demonstration here is to highlight Shamrock Farm and the fact that it imports monkeys from all around the world and sells them for experiments. We think experimenting on primates is wrong. Det var här i England som djurrättsaktivism slog igenom på allvar på 70-talet. Sedan dess aktivisternas tankegångar spritt sig till USA, Australien och Europa. Här i England är det inte bara ungdomar som engagerat sig i djurrättsfrågan. Ronnie Lee är undan av rörelsen. Han har dömts till fängelse flera gånger. Basically for activities in connection with the Animal Liberation Front. I was twice sentenced for actually taking part in ALF raids on various premises that abuse animals. But the third sentence was for encouraging other people to do that, encouraging other people to cause damage. And it was a 10-year sentence? Yes, my last sentence was 10 years, yes. Nu är det 6 år sedan han avtjänade det senaste fängelsestraffet. Men sedan dess har sabotagen mot kötttransporter och laboratorier som ägnar sig åt djurförsök blivit allt vanligare. Idag sitter mer än 10 personer i fängelse i England för brott kopplade till djurrättsaktivism. En av dem avtjänar ett 18 år långt fängelsestraff för mordbrand. Den brittiska staten ser inte med blida ögon på djurrättsaktivisterna. Här jämförs de med terrorister. I think the reaction of the state has become more severe. People seem to be getting longer sentences now in general. But also the interest of the police is much greater than it was a few years ago. När beundrar du de till exempel i England då som sitter i fängelse? En är ju dömd till, vad är det, 18 års fängelse? Ja, jag beundrar kanske fel ord, men jag tycker att det där gör är liksom deras handlingar kanske är beundransvärda, att de också är beredda att offra så mycket då. Den här mannen är djurrättsaktivisternas presstalesman. Han menar att de har ett högre moraliskt medvetande som ger dem rätt att begå brott. I feel it very sad that people have to go outside the law and risk their freedom. If parliamentary systems have failed the animals, I see no other way. But do you support the actions? If they have to be done, yes, I do support those who work outside the law to follow their higher moral conscience. Gång på gång har den brittiska staten försökt få stopp på hans uttalanden. Han riskerar ett långt fängelsestraff. I'm being prosecuted for conspiracy to incite persons unknown over a 5-year period. It's purely for what I've said and what I've written, not for any action I'm alleged to have undertaken. And you might end up in prison. Well, the maximum sentence for the charges is life imprisonment. Men efter några veckors domstolsförhandlingar tvingades den brittiska staten lägga ner åtalet. Och innan jag lämnar honom så kan jag inte låta bli att fråga om han har kontakt med djurrättsaktivisterna i Sverige.
I know the press officer for the Animal Liberation Front in Sweden, the DBF, but I have no contact with activists. I wouldn't know who they are. And when did you get in contact with the movement in Sweden? I knew of the movement in Sweden and of the press officer many years ago before I became ALF press officer in the UK. But since that time, we have had quite close contact. Ja, dels är de ganska infalliga många avseenden. Jag menar, att hålla på och bomba Arla-bilar och Scan-bilar och sånt är ju ganska infalligt, måste jag säga. Djurrättsaktivisterna i Sverige är mest aktiva i hela Europa. Det senaste året har de gjort sig skyldiga till mer än 300 brott. Det är skadegörelse, olaga hot, misshandel och mordbrand med mera. Säkerhetspolisen ser brotten som ett hot mot rikets säkerhet. Och till och med forskare som ägnar sig åt djurförsök har blivit hotade. Men det är få forskare som öppet vill träda fram och berätta om hoten. Jag vet att flera av de personer som blivit hotade upplever det som väldigt obehagligt. Givetvis, jag menar, för sig själv men framförallt för familjens skull. Eftersom en del av de hoten har också yttrat sig i form av att man har gått hem till dem och liksom gjort åverkan. Och i fredags häktades tre personer sedan de kastat frätande syra mot en vakt vid Smittskyddsinstitutet. Och en veterinär på Karolinska institutet har slutat sin anställning sedan han blivit hotad. Jag har ju personligen väldigt svårt att förstå deras grunder. Därför det är ju faktiskt så att så länge man inte är sjuk själv, att då säga att man inte får lov att forska inom vissa områden är ju helt barockt. Det finns ju trots allt en stor grupp människor som har oerhört stor nytta av djurförsök. Och det finns ju ett antal sjukdomsgrupper där man fortfarande idag inte har bra behandlingsmetoder. Typ cancer, men aktuellt nu till exempel HIV, olika neurologiska sjukdomar, diabetes. Stora, svåra sjukdomsgrupper där ny behandling är av stor vikt. Men om du själv fick cancer då? Om jag själv fick cancer så skulle jag visst önska över allt annat att jag blev frisk, men absolut inte genom att någon annan skulle lida. Det betyder att du skulle då avböja att ta emot mediciner och så vidare? Ja, helst om de är framforskade genom att någon har fått lida för dem. Det här resonemanget tror inte Peter Thorén på. Han säger att han har svårt att förstå vad djurrättsaktivisterna vill uppnå. Alternativet till djurförsök är att göra försök på människor. Man kan ju inte gärna gå från en cellodling och börja behandla patienter. Och hur ska man börja då? Men vilka patienter ska man i så fall ta? Ska man liksom, jag menar, det finns ju etiska regler då vad man får lov att göra. Man får inte lov att skada patienter. Det är plogbilsaktivisternas fjärde dag i England. De äter frukost och planerar in i det sista för aktionen. Okay, it might be some wet dogs here too. But the Trident, I mean the wet dog for the sub is there? We thought okay, it was forget over there. The okay. Word wet dog because they have the Trident inside here. Okay. Det visar sig att flera av aktivisterna är veganer. Och en av dem är både djurrättsaktivist och plogbilsaktivist. Det finns relativt många veganer och vegetarianer i plogbilsrörelsen. Varför är det så? Jag tror att de allra flesta... att det handlar om någon slags grundläggande hållning av att man ska identifiera sig med den som är i underläge, den som är den svagare, den förtryckte, så att säga. Efter frukosten gör aktivisterna vad de kallar ett rollspel. Morning guys, morning. Tanken är att de ska förbereda sig på olika situationer som att bli gripen och förhörd av polisen. Charlie, get some more blokes here. You fucking craps all over here. Who you want? My name's Craig. Fuck, I don't care what your fucking name is. Piss off. Go on. Hey. Bloody hell, what do you think? This is a fucking concentration camp. Piss off. Go on, get out of here or you'll all be nicked. Forskaren berättar att det finns avhoppare inom plogbilsrörelsen. Ungefär som avhoppare från sekter. Och att det finns de som blivit psykiskt knäckta av att vara aktiva inom den här rörelsen.
Själv har hon packat sina väskor för att resa hem till Sverige. Och aktivisterna, de skriver pressmeddelanden som ska skickas ut. De vill ha största möjliga uppmärksamhet i massmedia. Rullt Jensen. Ja, det känns lite pirrigt. Men... ja, pirrigt och kul. Hur känner du dig idag? Jo, tack. Det känns bra. Det är lite stressigt. Nervöst? Ja, det är det ju också. Men ganska bra ändå. Vi ska ju träffas lite mer där borta. Och så bär det av. Det är några timmars bilresa till ubåtsvarvet i Barrow. Och efter all planering har de kommit överens om hur aktionen ska gå till. Men de har inte tagit reda på om ubåtsvarvet klassas som militärt område. Jag vet inte om det klassas. Det är ju ett kärnvapenvarv. Det är inte alltså att ett intrång på en sån, den typen av installation... Men det har ni inte kontrollerat alltså om det här är militärt eller inte? Jag vet inte. Jag tycker inte det spelar någon roll heller. Jag vet inte vilken roll och vilken betydelse det skulle ha. Ja, det kan ju ha en viss juridisk betydelse. Ja visst. Jo, det var ju som jag sa också. Det har en annan juridisk betydelse än om man kliver in på vilken fabrik, vilken som helst. Men det... Vad spelar det för roll så att säga? Jag menar, visst, vi kommer att straffas på något sätt. Men det kommer i alla fall vara... väldigt ringa jämfört med det straff som kärnvapnets offer drabbas av. Okej. Det var det en sista gruppbild. Det är dags. Och aktivisterna har med sig bröd som en symbol för att det behövs bröd, inte bomber, säger de. Bread, I've baked myself. Nice to meet you. Yeah, sure. And we come... Turn your cameras off, please. De kommer inte särskilt långt. De grips redan vid grinden. De får tillbringa nästan ett dygn i poliscellen, sen släpps de. Så det är ingen överdrift att påstå att aktionen blev misslyckad. Provisrörelsen till exempel, de vill ingenting hellre än att bli arresterade och åtalade. Därför att det är då de ser att de kan föra en dialog med samhället och liksom förklara varför de har gjort som de har gjort, hur deras moral ser ut och varför de tycker att lagarna är obsoleta och behöver förändras. Så att det är ju liksom, ja, hur ens staten vrider och vänder sig så får staten problem. Därför att om staten då blir mer repressiv, då blir en del av aktivisterna väldigt nöjda, för då får de en chans att få en rättegång och föra en dialog med staten, och de kan också hävda att de är politiska fångar, vilket ger dem en helt annan status än om de bara blir ihjältigna. Ja, myndigheterna är mycket hårdare i England. Det fick vi själva uppleva. Jag blev hämtad till ett 3 timmar långt polisförhör, trots att jag hela tiden var utanför det här ubåtsvarvet. Jag gick aldrig in. Och både vår fotograf och fotografen från TV4 blev inlåsta i poliscellen i 9 timmar, trots att de bara gjort sitt jobb. De har inte brutit mot någon lag eller så. Och det här är alltså bara ett exempel på hur myndigheterna slår till mycket hårdare i England. Och många tror att samma utveckling kommer att ske i Sverige. Det vill säga man dömer aktivister till hårdare straff och man försöker förhindra journalister att rapportera om de här sabotagen. Ja, för mig är det ju svårt att se att det är ett uppträdande som förenligt med demokratiska principer. Om man ser vad de gör. Alltså. Det säger en av cheferna på försvarets forskningsanstalt i Umeå. Han har blivit utsatt för hot och trakasserier. Det var efter det att han i en tidningsartikel förklarade varför han arbetar med djurförsök. Och dagen efter så fann jag på min trappa då när jag öppnade dörren och skulle ge mig iväg och åka till Stockholm, så stod det en molotovcocktail på trappan med en lege artis så att säga, som jag fick ringa till polisen och be dem ta bort, och sen var det stort hallå efter detta. Hur upplevde du det?
Ja, det var ju lite overklighetskänsla när man ser den här grejen. Man har ju hört talas om det förr, kommer tänkt att det här skulle väl inte hända mig egentligen och så, men då fanns det där. Så syftet med sådana hade varit att visa liksom att djuren de faller liksom gå hem och ta det lugnt och kunna släppna av framför tvn och så. Och då tycker de inte att de här som plågar djuren ska få ha det hur bra som helst heller. Det motiverar då de här hoten då, menar du? Nej, jag tycker inte att det är okej med hot så, men att det är så de tänker som gör sådana saker. Ja, men du tar inte avstånd ifrån det? Jag har varken studier eller tar avstånd från sådana handlingar. Jag tycker att om det är något man ska fördöma så är det det som djurförsökarna själva gör. I laboratorierna. Hej Eva! Han testar kemiska och biologiska stridsmedel på djur. Det är ingen vacker syn. Därför tillåts vi inte filma. Han berättar att han gör djurförsöken för att se hur människor påverkas om de utsätts för den här sortens gift. Och efter det att han har blivit utsatt för hot och trakasserier så säger han så här om djurrättsaktivisternas ideologi. För mig är ju fascistiska handlingar om du har politiska skäl påtvingar andra en åsikt som du inte med vanliga demokrater, med övertygelse, med vanliga demokratiska medel kan få accept för hos en människa, utan du påtvingar en grupp detta, så det anser jag det var en typ av fascistisk ideologi, alltså det påminner ganska mycket om detta, och sen ackompanjerade då med våldsaktioner eller påtryckningar av annat. Under tiden försöker polisen lösa brotten kopplade till djurrättsaktivism. Det har ju varit mer än 100 brott bara i Umeå, men bara en bråkdel av dem är lösta. Det är mindre än 10, men där någonstans 7, 8, 9 fall har personer gripits. Eller... Så ni vet vem det är som har gjort det? Och blivit dömda. Sen kan det vara så att vi vet i flera fall vilka som har gjort det, men vi kan inte bevisa det. Mm. Men det betyder ju då att 90% av brotten är olösta. Det är mer än 90% kanske till och med. Och inte heller lyckas polisen få stopp på den här sortens brottslighet. Man försöker, men hittills har det inte gett något resultat. Nej, det spriser ju. Nu har det ju inte Umeå som är värst utsatt. Nu har det ju spridit sig. Det har ju pågått även i södra Sverige, Mellansverige, Västerås, Karlstad, Stockholmsområdet. Vad kommer det hända då? Ja, förhoppningsvis så... får de insikt vad de håller på med som slutar med de jävla dumheterna, men det är väl... Men ni har ju inte lyckats få stopp på det här i Umeå. Nej. Ja, det kan vi väl. Med tiden har det ju avtagit. Vi har ju jobbat med det. Vi har ju jobbat. Våra arbetsmetoder tänker jag inte tala om. Men vi har jobbat ganska ordentligt med det. Men det är ju som du säger. De allvarligaste och största brotten har vi ju inte klarat. De är ju inte uppklarade. Ingen är dömd. Men vad har djurrättsaktivisterna lyckats uppnå då? Ja, inte har de fått stopp på minkuppfödning eller djurförsök. Inte heller har de genom sina terrorliknande attacker mot de stora slakterierna eller mjölkproducenterna fått dem att lägga ner verksamheten. Men de har lyckats med en av sina målsättningar, och det är att få uppmärksamhet i massmedia. Journalister och media sitter ju i en liten knivig situation här, för att det är klart att de måste rapportera om minkfarmar som blir förstörda och så vidare. Det har de ju så att säga skyldighet att göra och upplysa oss om detta. Så att man kan ju inte tvinga media att inte rapportera om sådana här saker. Det är ju en omöjlig väg. Men däremot så det enda man kan efterlysa är väl att en viss självkritik hos media och journalister. Att man
också tar upp annat. Andra sätt att föra fram sina politiska budskap än just de här olagligheterna. Tyvärr så en minkfarm som blir förstörd har ju kanske ett högre nyhetsvärde än ett pressmeddelande från en grupp ungdomar till exempel, som vill förändra någonting i sin stadsdel.